Ja, Basse, förlust i jubileumsmatchen 0-3 hemma mot Örebro. Om vi tittar på matchen stort, hur lyder din och lagets analys då? Nej, jag tycker väl inte alls att vi kommer upp. Gör en ganska dålig första period. Örebro sköljer oss för första början, så får aldrig ringarna riktigt grepp om den. Andra perioden tycker jag väl att vi gör det bättre. Vi kommer däremot inte riktigt in på den. Om vi gör det bra, håller oss på utsidan, även fast vi kanske spenderar ganska mycket tid ner hos dem i den perioden. Sen så tungt mål att släppa in där. Och sen så, nej, tredje så kommer vi inte alls till heller, utan de håller oss undan ganska komfortabelt, skulle jag väl ändå säga. Så nej, det var tråkigt, speciellt med den fantastiska inramningen. Synd att vi inte kan komma upp i den nivån som publiken är. Ja, för att ändå kolla på dagen och 100-årsfirandet. Förstår att det var en speciell känsla där inför matchen och få uppleva allt det. Ja, verkligen. Det är alltid en speciell feeling att komma in på Hovet inför den här publiken. Det är få förunnat, men såklart att det var lite speciellt sådär idag. Absolut, och jag brukar säga det, när man inte ser trapporna på kortsidan, då vet man att det kommer bli bra drag. Men som jag sa, de gör det fantastiskt bra. Vi gör tyvärr det mindre bra. Så de var värda betydligt mycket mer idag. För din del, om vi fokuserar på just dig, så var det ju en comeback idag. Efterlängtad sådan, förstår jag. Ja, självklart. Det var kul att få vara tillbaka. Men tråkigt med förlusten såklart. Men det är klart att jag har längtat. Jag visste inte om den skulle bli något mer spel den här säsongen. Så jag har jobbat hårt från dag ett när jag blev skadad. Så det var skönt att få komma tillbaka. Förhoppningsvis kan jag bli bättre också för varje match. Tycker väl att så kändes matchen för egen del också. Det är alltid lite struligt sådär första perioden när man har varit borta ett längre tag. Men ja, förhoppningsvis kan det bli bättre. Du var inne lite på dig själv där, att skadan uppstod i början på året, mellan dagarna till och med. Beskedet kommer där strax efter årsskiftet, det skulle bli en längre frånvaro för dig. Känslan är att det gått snabbare att komma tillbaka till spel än vad som var beräknat från början. Ja, jo, men det har det gjort. Det var ju 3 månader var ju datumet jag fick från första början, och då var ju säsongen över. Men ja, rehaben har funkat bra. Så fort jag... Det är väl känslan när man tar av det där gipset, hur det ska kännas. Och sen så har jag stegrat mer och mer utan att få några bakslag. Så det är klart att jag är glad för den skullen. Och förhoppningsvis kan jag komma in och bidra med någonting här i slutet. För grabbarna har gjort det fantastiskt bra. Så jag ska bara försöka smälta in i gruppen och hänga på det tåget. Ja, förlust här idag som sagt. En tung sådan. Men ser man på året i stort, efter årsskiftet, så har ju mycket pekat i rätt riktning. Vad har du sett från din sida utifrån, ja, men från sidan av is helt enkelt, under din skadeperiod? Oj, väldigt mycket. Vi har gjort det fantastiskt bra. Alla nya grabbarna som har kommit in har satt ett väldigt starkt avtryck. Samtidigt som jag tycker att det har även pushat på grabbarna som har varit med hela vägen. Alla har höjt sig ett snäpp och tycker väl att vi har fått den här lilla extra edgen i allting egentligen i jobbet och fått den här framförallt medvinden och lite självförtroende i ryggen. Så det har varit jobbigt att sitta på läktaren. Det är ju mycket mer nervöst att sitta där uppe såklart, men tycker jag att stor eloge till grabbarna hittills. De har gjort det fantastiskt bra. Och nu är det 3 matcher kvar i serien. 3 oerhört viktiga matcher, närmast Malmö borta. Hur går dina tankar inför slutspurten? Nej, men det är ju alla. Det är lite do or die nästan varje match. Det är slutspel här. Varje match räknas. Alla poäng kommer räknas. Framförallt så blir det en otroligt viktig match här på tisdag. Vi ska ladda om här, glömma den här förlusten, och så ska vi åka ner till Malmö och knipa 3 poäng.